I den här filmen tänkte jag visa lite hur vi kommer igång med första laborationsuppgifterna egentligen som vi har tänkt på det. Ni har ju hållit på med Jekyll och så ett tag, men här ska vi då titta på hur vi kommer igång och egentligen koda mot webbläsaren. Och då har vi ett antal laborationsuppgifter helt enkelt. Och egentligen själva komigånget är väl liknande som i den kursen ni har läst tidigare, grundläggande programmering. Du lär ha fått ett repo som heter ditt användarnamn strecks exercise eller någonting liknande där du kan samla dina laborationsuppgifter. Vi har också ett repo som ni hämtar filstrukturer och sånt ifrån, men det kommer vi till alldeles strax. Det första är ju att du klonar ner ditt egna repo, och det lär du ju hitta då att du ska ha ett sånt här exercise. Nu har jag ju mitt THIO student då som är mitt användarnamn i det här fallet. Om man kopierar helt enkelt den här adressen som vanligt. Kanske du använder HTTPS, jag använder SSH-nycklar och därför så kör jag det. Annars kan jag få lite problem här när jag fortsätter. Så, här kommer mitt terminalfönster. Nu befinner jag mig på min lokala maskin. Jag har valt en mapp där jag vill klona ner det här projektet. Git clone. Jaha, nu hade jag fått kopierat den där ordentligt. Copy. Klistrar in och kör det där. Så, då går jag in i det. Nu ska vi se. THIO student /exercise heter det. Vi går in i den mappen och det bör väl vara tomt nu va? Japp, det är det. Bra. Vad vi nu ska göra nu är ju att dra ner våra förberedda filer som vi kommer använda i den här, och det kommer vi också göra på liknande sätt som vi gjorde i den tidigare kursen. De hittar vi i ett repo som inte helt överraskande heter bara exercise. Sådär. Och här ser ni att det finns en viss filstruktur. Vi har en vagrant-fil som vi ska köra sen, för det kommer sätta upp en vagrant-maskin. Vi har en map exercise som inte innehåller så mycket nu. Men här är det tanken då att vi kommer fylla på med branches, precis som tidigare. Så Tiny Tunes kanske ni känner igen. Det kommer finnas en uppgift som heter så i den här kursen också. Och när jag valde den så ser ni att då finns det en map Tiny Tunes här och lite filer som vi återkommer till alldeles strax. En sak kan jag säga redan nu. I tidigare kursen så jobbade vi ju med branches. Ni löste uppgiften och sen mergade ni ihop det till mastern efter varje steg. Det gör vi inte i den här kursen för det kommer ställa till kanske lite problem. Så glöm det där med merge-grejer så slipper vi också ha massa merge-konflikter. Utan vi hoppar mellan de olika branches när ni jobbar med olika uppgifter. Blir nog ett lättare sätt hoppas vi. Okej. Här har vi repot. Vi måste väl ha någon slags adress till den som vi kan kopiera så att vi kan dra ner de här uppgifterna. Det där vill vi ju på något sätt skapa en ny remote till. Och precis som i den förra kursen så skriver vi git remote add. Vi kan kalla den, eller jag väljer att kalla den 1DV022 i det här fallet. Jag klistrar in git-adressen till den. Så, vi kontrollerar git remote. Ska vi se, V är det va? Så ser vi att vi har en origin som går till vårt eget repo och vi har en som går till vårt exercise-repo då. Den är ju bra att kunna så att vi kan dra ner när vi skapar nya branches och nya uppgifter och så, precis som i förra kursen. Så, då använder vi den där genvägen och kör git pull 1DV022. Vilket gör att vi borde hämta hem de filerna vi vill ha.
Vi ser att den får ner båda branches och sådär, så vi får med Tiny Tunes. Kan ju vara så här att när du kör det här så finns det fler branches, eftersom vi har hunnit skapa fler uppgifter då. Men just nu så har vi bara en extra bransch. När vi körde LS där så ser ni ju att det är tomt, och det kommer ni kanske ihåg också från förra kursen, att vi har ett litet problem här med att den här mastern som finns på 1DV022, den hamnar ju inte riktigt i vår master. Så jag sa alldeles nyss att ni skulle glömma kommandot merge, men där ljög jag visst lite, för det använder vi ju här för att få det här lilla hacket, för att få det här att funka. Så vi kör git merge 1DV022 master. Så, vi testar LS igen. Och vips så har vi vår filstruktur som vi känner igen här. CD exercise bör väl vara bara innehålla en package i det här fallet, ja. Nu ser jag inte de dolda filerna, de kan jag se genom att skriva streck LA i det här fallet. Ser vi de dolda filerna också. Skulle jag nu köra en checkout, nej, en git checkout tiny tunes, så ändrade den till den, och vi kommer väl, ja, vi har fått en ny katalog där, ser vi. Jag hoppar tillbaka dock så jag inte strular till något här, till mastern, så vi befinner oss där. Jag vet inte riktigt vad det där meddelandet behöver, men det märker vi om det strular till något sen. Jag kör en clear så slipper vi titta på det. Så, jaha, vad tycker vi att vi gör nu då? Vi kan väl öppna vår webbstorm och kanske fortsätta där. Faktiskt, det tror jag vi gör. Vi tar och öppnar, så får jag gå hela min sökväg här igen. Och hamna på, det är ju det där repot vi ska ha, va? Mitt användarnamn exercise, det är det jag sitter och jobbar med. Och här öppnar du upp det, och då kan vi ju tydligare se våra filer. Nu befinner vi oss i mastern som sagt. Och det kan vara bra nu. Vad ni säkert har observerat då är ju att det finns en liten background-fil här. Vi har då tänkt att vi, för att ni ska slippa installera alla de här mängderna med paket och delarna lokalt, så kör vi en background även i den här uppgiften. Och hur gör vi det då? Ja, det har ni väl lärt er egentligen sedan tidigare. Vi startar igång den här maskinen helt enkelt genom att köra background app. Och så stavar vi rätt på det också. Vagrant app. Nu kommer ju den här maskinen att köra igång. Och precis som vanligt så tar det här lite tid. Så jag pausar filmen. Och går och tar en fika. Och precis som vanligt när jag spelar in såna här filmer, så visar det sig att jag har virtuella maskiner igång. Vilket gör att jag måste stänga av den, så kör vi igen. Vi tar clear där. Och nu har jag stängt av den. Vi kör Vagrant app igen. Så hoppas vi den rullar på. Som sagt, kommer ta lite tid. Det finns nog något tillfälle i den här. Det kommer ju rabbla på precis som vanligt här med massa text. Och sådär. Det kommer ibland att bli lite rött och säga saker och ting. Bli inte förskräckta över det. Det kan vara att den ger lite felmeddelanden som ni ser här och där, men det är ingenting vi behöver bry oss om. Så jag går och tar en kopp kaffe, och så syns vi när det här är färdigt igen. Då är vi tillbaka. Jag hann precis läsa ut krig och fred här under tiden, men det verkar som det har gått bra. I slutet, jag sa att man kunde få lite röda saker här. Det kan nog se ut så här, men det är nog ingen fara. Naturligtvis så vill vi har ju fått igång en virtuell maskin nu, så vi vill logga in på den, och det gör vi ju med Vagrant SSH.
Sådär, och då kommer vi in. Vi ser att vi nu befinner vi oss, när vi sitter i den här terminalen, på vår Ubuntu, och vi har faktiskt automatiskt hamnat i mappen Vagrant Exercise, som är den speglade mappen egentligen, som är min rotkatalog här. Så kör jag ls-l där, så får jag upp package, alltså den pekar på den här exercise-mappen som är speglad, som egentligen är den mappen vi kommer jobba i, som vi kommer se här. Jag kör en clear här, så tömmer vi bort det. Nu är det viktigt, som sagt, nu befinner jag mig på min Vagrant-maskin här. Det här med lokal dator och Vagrant-dator. Vill jag öppna en terminalfönster för min lokala dator, så kan jag bara göra en ny flik, och då ser vi att det är färgkodat, och det ser ut som allt jag gör här är ju liksom på min lokala dator då. Så man kan ha flera olika filer och terminalfönster igång här om man vill hela tiden jobba i WebStorm. Okej, vi befinner oss nu i den här exercise-mappen, och vi skulle vilja helt enkelt börja jobba med första uppgiften. Och ja, vi har ju inte så mycket att jobba med nu. Den är ganska tom, så vi var ju tvungna då att köra en git checkout. Vad heter uppgiften? Tiny Tunes. Så, det bör ha hänt någonting här. Det här kommandot, eftersom vi har git installerat på båda maskinerna. Jag skulle lika gärna kunna köra det här. Tar jag enter här nu, så ser ni att den har ändrats, så nu befinner jag mig i Tiny Tunes. Eftersom det här är en speglad mapp, så speglar de även hur vi jobbar med Gitta. Det viktiga var väl att vi fick fram någonting här. Nu har vi lite filer att börja jobba med, och då kan vi börja analysera egentligen vad som finns i den här Tiny Tunes. Som vi ser, så har den en readme-fil som jag inte tror består av någonting just nu. Den har väl inte hunnit uppdateras, och kanske inte heller kommer göra, som vi ska se snart, för det finns instruktioner till den här uppgiften på ett annat sätt. Vi kan observera att vi har en servermapp. Den är tom. I den här kursen kommer den inte kanske alltid att vara tom, men i många fall var det, eftersom vi jobbar mot klienten. Det som är intressant i den här kursen är väl kanske den här klientmappen. Och öppnar vi den, så ser vi att varje uppgift kommer bestå av en debugmapp, en source-mapp och en testmapp. Testmappen är inte så mycket att prata om i den här uppgiften, för vi har inga tester här. Mycket av det här blir ju visuellt. Att man ser att det funkar genom att se att webbläsaren uppdateras, helt enkelt. Source-mappen är viktig. Det är er arbetsmapp. Ni ska aldrig ändra några andra filer än de som ligger i source-mappen. Här, i det här fallet, har vi en index, vi har en HTML-sida här. Vi har en mapp med JavaScript. Där ska det finnas en fil som heter app.js. Och det är där ni egentligen ska börja er JavaScript-programmering hela tiden. En image-mapp där man kan lägga lite image-filer. Och en CSS-mapp där man kan ha sina CSS. I den här uppgiften så verkar det redan finnas en CSS-fil som har lite regler till sig, som vi ska använda i uppgiften. Som sagt, vi har en HTML-sida här. Och den är egentligen en beskrivning av den här uppgiften som vi ska hålla på med. Vi ska titta på den genom en webbläsare alldeles strax. Men det här är egentligen det HTML-dokumentet som ni ska jobba med i den här uppgiften. Den här debug är kanske lite speciell. Den blir på något sätt en liten spegling av source-mappen. Men det är här egentligen som vårt försök till en färdig applikation hamnar, så vi kan debugga den. Den bygger ihop, den kopierar. Så tanken är att så fort vi gör en ändring i någon JavaScript-fil så bygger den om det här och slår ihop det till en och samma fil. Den kommer alltid heta build.js. Och det är också därför vi ser att i den här HTML-filen så länkar den alltid in javascript/build.js, så att den kör de här skripten, och det gör den ju längst ner då.
Den kopierar över image och style sheet om vi skulle ändra någonting på dem, likaså HTML-filerna. Vi ska alldeles strax se det där, men det jag vill vara extra tydlig med är ju debug. Ni ska aldrig vara inne och ändra någonting i de här filerna, för de kommer liksom automatiskt skriva över när vi har kört igång en liten grej här. Utan det är alltid source vi ska vara. Och hur sker det där då? Jo, det är så att vi har förberett, så öppnar vi filen package.json, så ser vi att lite längre ner i den så finns det någonting som heter script. Och den har en mängd olika script som gör olika saker. Den startar watches som ligger och lyssnar på om vi gör förändringar i filsystemet. Den kopierar lite filer. Den startar upp en webbserver som startar upp egentligen. Så kommer den gå till mappen client debug och köra egentligen vår byggda sajt, eller vad vi ska säga, vår byggda applikation varje gång. Den kommer lyssna också på port 3000, vi ska titta på det alldeles då. När vi sen ska köra tester så ligger det lite kommandon som kör igång dem och sådana saker. Ni behöver inte förstå det här, hur det hänger ihop, men jag bara visar att det finns alltså lite skript här som vi startar igång för att få den här funktionaliteten. Och hur gör vi det då? Jo, vi skriver npm run och vi väljer att köra kommandot debug som då startar en mängd olika skrifter. Debug. Så. Och vad som nu händer är att den drar igång lite watches och den startar igång någon webbserver och lite sådana här olika saker. Så faktum är att öppnar vi nu en webbläsare. Nu ska vi se. Så, där har vi en webbläsare. Går vi till porten localhost colon 3000. Så ser vi att, ja, nu får vi upp vår indexfil här egentligen. Den kommer gå in i debugkatalogen och läsa den här indexfilen för webbservern lyssnar eller liksom serverar de filerna som finns just i den här katalogen. Och vi kan väl titta här nu, här beskrivs hela uppgiften, vi kommer till det alldeles strax. Jag vill bara visa lite hur det här fungerar. Debug-mappen rör vi aldrig, utan jag är inne i min source, öppnar upp index här. Och sen gör jag en liten förändring här. Exercise 2 skojar vi till då och döper den första till. Så fort jag sparar filen så såg ni att det hände någonting här nere. Datorn insåg att vi ändrade på någonting och helt enkelt tog ändringen och kopierade över till debug, så vi borde se att det står exercise 2 där nu, vilket också borde då återspegla sig när vi uppdaterar sidan på det här viset. Så vi har hela tiden någon watcher som ligger och lyssnar på när vi gör förändringar och serverar dem i något fint format till oss, så att webbservern kan servera dem när vi kolla på det. Jag ändrar tillbaka det där. Och det där är väl kanske inte så speciellt när man jobbar med statiska filer som HTML och sådana som bara egentligen kopieras. Men det blir lite speciellt när vi kommer skriva JavaScript. Jag stänger den där debug. Nu var jag inne i fel. Det är faran. Den ska man egentligen aldrig behöva öppna. Vi stänger lite filer här. Och jag sparar. Vad var det jag ändrade? Det var den där, va? Så jag sparar den och då kör den om den. Så. Okej. Okay. Jag vill nu bara testa lite hur det blir med JavaScripten. Så vi öppnar den här. Och här ligger ju en app.js som egentligen är den filen som kommer exekveras först. Och den är tom i nuläget. Kanske att det står någon liten kommentar när ni får den. Men jag kör en alert. Hejsan. På det här viset. Spara filen. Se att det hände någonting här. Att den skrev om den till build.js. Går vi in nu i debuggen och tittar så ser vi att build.js har fått massa knaskod. Den har byggt om det här utifrån Browserify och sådana saker. Den har en alert hejsan där och den har en source mapping som Johan pratade om på föreläsningarna också.
Vi uppdaterar sidan och ser om den kickar igång det där. Och vi ser att vi fick upp en liten alertruta här, så det verkar ju funka det där. Så blir i mångt och mycket arbetstakten. Sitter och ändrar, skriver JavaScript-fil här, eller JavaScript-kod, och den bygger om och ni uppdaterar sidan för att se vad som händer. Så vi skulle väl kunna helt enkelt försöka lösa den här första uppgiften. Och den här Tiny Tunes, den består ju då av ett antal olika uppgifter. Vi har exercise 1-9 är det väl, som är olika små uppgifter där vi ska kunna hantera domen och göra olika saker. Men vi kan väl i alla fall lösa exercise 1 tillsammans här och bara se hur vi kommer igång. Men jag tror faktiskt att vi stoppar den här filmen här och så gör vi det i en ny film, så slipper den här filmen bli så hemskans lång, utan vi kan dela upp det lite. Så jag stoppar den här filmen och sen i nästa så visar jag hur det är tänkt att lösa den här första uppgiften.